Många är det som drabbas av cancer. Både den som direkt blir drabbad och väldigt många anhöriga. Jag tror att vi var och en i vår närhet har någon som har drabbats. Idag får cancersjuka vänta alldeles för länge på vård i många delar av Sverige. Och därför presenterar Socialdemokraterna idag en stor satsning. 500 miljoner per år nästa mandatperiod. För kortare köer, bättre kompetens i primärvården och ett särskilt fokus på barncancervården. Det är en bra politik för Sveriges framtid. För ett tryggare Sverige som håller ihop.